Nu kommer det bilder vi inte har sett. Det ska handla om en halvlustig situation. Oskar Hedman, det är rubriken. Vi tittar. Där är Hedman med pucken. Oj! Oj. Aj, aj, aj. Vad gjorde han? Öppnar de? Nej, det är reklam. Nej, men det är reklamen. Och han sätter in klubban. Det är plast som skyddar själva reklamen på sargen. Han kör in sin klubba och får den innanför plasten och välter över den. Lustigt, men också kan det där gå, det kan faktiskt gå illa.